ska vinterförvara sin båt så är det ganska bra att ha en sån här ställning som man ställer i. Så att ska vi åka iväg och fixa nu. Nu ska vi vänta på en ställning, Håkan. Eller? Fan vad nice! Vi ska hålla ställningen. Jajamän. Ja. Det är väl, det blir väl upp till mig som vanligt. Ja, håll inte på maskan nu. Kör iväg. Det räcker med att jag går och drar benet. Ja, god dag, välkomna. God dag. Ja. Eftersom Purra är en mycket vänlig själ får vi låna hans släp. Jävlar, ja. Vilket fint släp. Sådär, ja. Ja, så långt nu. Det är en testhammare. Tydligen måste vi skylta med en traktor och triangel när det är oönsatt släp. Som tur är så har vi några händiga grabbar som fixar det. Man klipper bort alla så här sydliga kommentarer. Allt ni säger nu är off camera. Och klockan är ju 9:10 nu. Vi lär inte vara där först 10. Vi ringer när vi närmar oss bara så han... Och du har på... köpt blommor till hans fru, det är viktigt. Ja, det har jag naturligtvis. I och med att vi är så snälla killar som faktiskt är. Ja. Det tycker jag är värt. Så vi får väl se. Vi får hoppas att färden går bra. Ja, det tror jag. Ja. Undrar om inte det där är en Amigo 23. Det är så. Fan vad lite. Ja, ja. Nu ska vi se om vi har kommit fram där vi ska hämta på ställningen. Här står det massor med ställningar. Mm. Jävlar, vad stor jag med tunga. Ja, du. Tjenare! Oj, oj, oj. Väger några kilon här? Det är ju den där... De vi ska ta bort, det är en annan som har dem. Okej. Okay. Ja, ja, vi får göra ett försök. Är inte det en liten färggrej med dig, Ken? Jo. Där, bara så vi kommer ihåg att det här är fören. Jag vet inte hur man ska kunna komma ihåg det. Låt trasan hänga på. Ja, vi kan låta trasan hänga. Ja, det kan vi göra. Så, lastat och klart. Jajamän. Lever som nordliga breddgrader. Det gick ju ganska bra. Smidigt att få in den här i bilen. Ja. Ja, det var ju... En rejäl ställning och det här var ju schysst. Ja, det där är ju riktigt lättvikt. Så ja. Det är bra. Nu vet inte jag vart vi ska åka. Kan man... Ska jag slå på GPSen kanske? Försök. Där har skåtan fått sig en god bit. Jajamän, en potatis. Kör. A peaceful man stands tall. Tall. Ska du filma det här också? Filmar allt. För helvete. Håll i magen. Det går inte. Royalties kan fan bra. Kommer jag med i texten? Släppa på tre bara. Ja, nu. Ja, på tre. Nu. Ja, precis. Ja, nu. Ja, grymt. Tack så mycket. Tack. Så, nu går vi bort och börjar testa min båt. You take the motto, man. Här kommer jag aldrig bli bra med den där, alltså. Så, kör vi igång.
Nej, jag vet inte hur mycket det här suger in, för det känns rätt. Du ser ju här nu när jag lägger på här, hur mycket det suger in. Alltså, kan det ju... Man måste köra en 4-5 gånger. Är så? Om man vill att det ska se ut så här i slutändan så måste man... Dra ner den här lite, kammarluggen bakåt. Får vi se hur det funkar. Kolla hur snygg den blir. Det är som Elvis Presley. Ja, så får vi sammanfatta det här tredje avsnittet. Vi har varit och hämtat ställningen. Ställningen är på plats. Det gick ju bra. Tack, tack Purre. Tack för att du fick låna din vagn. Den är visserligen sönderplockad i molekyler nu, men det fixar du lätt sen. Ja, precis. Det är ju så händig kvar. Mm. Och sen fick vi en sån här ställning till, vad det nu heter. Vad är det för blå prick? Det är min klocka, min dyra fina klocka. Så fick en sån här ställning till. Den har så kallad AR-coating, det är det som är det där blåa. Mm. Det är för att den inte ska reflektera oavsett hur du håller den mot solen. Den reflekterar inte så mycket på dina dumheter. Nej, det gör den inte heller som tur är. Varken min fru eller klockan brukar reagera. Ja, man kan säga att vi har varit jävligt duktiga idag. Klockan är 14.39. Det hade jag kunnat tala om för dig. Vi samlades 8.30. Min klocka från Claes Olsson för 39,90 funkar lika bra, vill jag informera. Men i alla fall, svenska flaggan sitter där och... Den ska vi ta ner. Ska man göra? Vi får inte slarva med flaggtiderna här. Just det. Det är ju rimfrost, flagga upp och källossning, flagga ner. Va? Rimfrost, flagga upp, kalsongrost, flagga ner. Är det så? Ja! Ja, men i alla fall. Och så fick vi en sån här bra ställning till. Bla bla bla, som man bygger upp och sätter fast här så det blir som en taknock. Ja, men precis. Kan vi gosa under den även på vintern? Precis, precis. Behöver inte sitta hemma med tanten. Jag har med mina gosarhandskar som jag strappar på. Och så kan vi gosa lite här under. Och så fram med pluggen. Nej, jag tror det. Träpluggen. Nej, vi kör den här. Ja, kan vi göra. Och nu har vi olja in... Vår antikreling för andra gången och alla såna här tickdetaljer och den börjar faktiskt se ganska skaplig ut. Relingen är ju relativt nygjord. Det här är ju gammalt originaltik så det är lite mörkare men vi har sagt att nyans. Vi kan leva med nyansskillnaden. Nu är det rätt snyggt. Eller liksom det ser ut som jacaranda i princip. Ja. Och här har vi gjort igen vår joystick. Den här är en torka in. Det är alltså vår joystick i och med att vi är miljövänner. Den har två gånger förut kan. Den här. Vi får nästan ta den en gång till. Den här är ju betydligt... Ja, låt det där vara. Det kommer bli fin. Ser det som fin, brasiliansk jacaranda. Visst. Ja, kan man göra en telecaster av i värsta fall. Ja. Om man inte har någon annan användning för den. Men då får man inte ta det ur landet för då är det förbjudet. Nej, det får man inte göra. Man får behålla den här i Sverige. Ja. Svenska spelemän som vi är. Stolta svenska spelemän. Det är faktiskt vad vi är. Ja, vi är nöjda. Den här dagen har ju gått bra alltså. Det tycker jag absolut. Ja. Det har gått bra. Och vi hade så här 30 släp och vi körde aldrig mer än 35. Nej, vi låg ju under körkortsgränsen hela tiden. Ja. 34, 34. 34, 35. Ja. Ändå körde vi på en tredjedel av beräknad tid. Det är jävla märkligt. Jag får inte ihop den här ekvationen. Men ja, då är det nedförsbacke också. Var det inte det lite grann? Det var det också. Och så hade du tagit bort ett par hjulbultar också. Så var det bara tre på varje. Ja, tre bultar lite, kör jag alltid. Det blir mindre motstånd i jullagren då. Ja. Nej, men det är väl inte så mycket mer att snacka om. Kan visa här. Svenska flaggan, den tar vi ner eftersom vi är stolta över våran båt. Over and out.